Jag heter Filip Bay och jag är 15 år gammal. Jag drev mitt sommarlovsföretag i 7 veckor. Min affärsidé var att jag skulle ha en miljövänlig cykelbudservice i Vilhelmina. Jag gjorde cykelbud för folk alla dagar i veckan. Inte alla tider, men alla dagar. Jag körde paket, blommor, brev, pizza och tårta till exempel. För det mesta så fick jag cykla från blomaffären hem till folk. Där, det var själva blomaffären som hyrde mig. Jag har lärt mig att kommunicera med människor och nå ut till folk. Jag har varit ute bland företag och presenterat min affärsidé. Jag har lagt ut reklamblad. Och jag har haft en Facebook-sida. Det har också gett mig en bättre relation med vissa företag. Jag hade inga dåliga upplevelser av det. Allt var bra. Det var roligt och intressant. Jag skulle vilja göra det. Och jag har planerat att göra det nu i sommar. Då ska jag ha en loppis och en separat antikaffär. När jag började driva mitt företag hade jag inget intresse, eller stort intresse, att driva ett företag. Men nu känner jag att senare i livet kan driva företag vara någonting för mig. Mer än vad jag ville ha i början av sommarlovsföretaget.